Shalom, shalom, ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid. ሎም ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንጎንኳ ሒዝናልኩም ንመጽእ ምስ ሓውና ሰማዕና ሓውኩም ሰላሓዲን ንመዓልቲ ንኾን ቃል ሒዝናልኩም መጺና ኣለና Det är broder Saladin med broder Sam och vi har kommit med dagens ord till er idag. እዚ ፕሮግራም እዚ ዝበለጸ መዓልቲ ዝኾን ዝበለጸ ቃል ድብል ፕሮግራም እዩ Och det här är programmet, det bästa ordet för den bästa dagen. ስለዚ ሎም ንካፈሎ ቃል ድማ ጽቡቕ ስም ካብ ብዙሕ ሃፍቲ ይሕረ ዝብል እዩ Och dagens ord är gott namn är mer värt än stor rikedom. ምሳሌ 22 ተጻሓለ I Ordspråksboken kapitel 22 vers 1. ጽቡቕ ስም ካብ ብዙሕ ሃፍቲ ይሕረ ሞገስ ከዓ ካብ ብሩርን ወርቅን ይበልጽ Det står gott namn är mer värt än stor rikedom. Gott anseende bättre än silver och guld. ጽቡቕ ስምን ሞገስን በሓንሳብ ይንኸዱ Gott namn och gott anseende går hand i hand. ጽቡቕ ስም ሞገስ ክትረክብ ትገብርካ Det är gott namn som gör att du får gott anseende. እንተ ዳ ጽቡቕ ስም ዘይብልካ ሞገስ ኣይትረክብን ኢኻ Och det är för att om du inte har gott namn så finner du inte favör. ኣብ ህይወት ካብቲ ሓደ ኣዝና ክንጥንቀቐሉ ዝግበአና ስምና እዩ Så en av de sakerna vi behöver försikta i livet är vårt namn. ስምና በካይዳና በካራክተርና ብንገብሮ ነገር ክባላሽ ይኽእል ክጽብቕ ይኽእል Och vårt namn kan bli vackert eller förstöras med vår karaktär, vår livsstil, hur vi vandrar i livet. ዳስ ዋይ ጥበበኛታት ሰባት እንድሕሪእኩም ንስሞም ኩሉ ግዜ ፕሮቴክት ገብሮ ሕልው እዮም Och därför om du ser visa personer, de vaktar och beskyddar sitt namn, deras liv. ምክንያቱ እንተ ዳ ብጥበብ ዘይንስጉም ኮይና እንተ ዳ ብጥበብ ዘይንኸይድ እንድሕር ኮይና ንስምና ከነባላሽዎ ንኽእል ኢና Och det är för att om vi inte vandrar på vishet så kan vi förstöra och knäcka vårt namn. ቁብኣት ክትኮኑ ትኽእሉ ኢኹም Ni kan vara smorda. እግዚኣብሔር ዝፀውዐኩም ክትኮኑ ትኽእሉ ኢኹም Ni kan vara folk som Herren har kallat. ሃዋርያት ነቢያት መምሃራን ዝተፈላለየ ናይ እግዚኣብሔር ጸጋ ህይወትኩም ደሎ ሰባት ክትኮኑ ትኽእሉ ኢኹም Ni kan vara apostlar, präster eller även profeter. ነገር ግን እዚ ተዋሂብኩም ዘሎ ጻውዒት ብግቡእ ዕላምኡ ክሃርም እንተ ደኣ ኮይኑ ነዚ ጻውዒት ብግቡእ ድቐጽል ጽቡቕ ስም ክህልወኩም ኣለዎ Men om ni ska lyckas långt och ni ska lyckas komma in i det full kallelse ni har fått kallat, då behöver ni ha gott namn och gott anseende. ስለዚ በቃ ተጸዊዐ ኢልና እንድሕር ከም ድላይና ንኾን ኮይና Men om vi blir hur vi vill bara för att vi har blivit kallade, ከምቲ ጽልዋ ክንፈጥሮ ዝግበአናን ከምቲ ክንበጽሖ ዝግበአናን ኣይንበጽሕን ኢና då kommer vi inte uppnå med det egentligen vad vi borde ha uppnått. ስምና ካብቲ ሓደ ኣዝዩ ጥንቃቐ ዘድልዮ ንምንታይ እንድሕር ኢልኩምኒ ስምና ኣብ ሓደ ግዜ ናብ ኩሉ ስፍራ ክኸይድ ይኽእል Och varför vi behöver vara väldigt försiktiga om vårt namn, det är för att vårt namn kan hamna i många olika platser på en och samma gång. ስም ኣይግደብን እዩ Du kan inte täcka för ett namn. እንተ ዳ ጽቡቕ ስም ኣለኩም ኮይኑ እስኹም ንደይ ትፈልጥዎም ሰባት እስኹም ኣብ ደይ ትፈልጥዎ ሃገር ከይዱ ስምኩም ማዕጾ ከፍተልኩም ይኽእል För om ni har gott namn till platser som du inte känner till länder som du inte känner till, så kan det öppna ett dörr för dig. ስለዚ መንፈስ ቅዱስ ንገዛ እርሱ ክጥቀመልካ ከሎ ንስምካ ሓፍየ ብሎ እዩ Och en av de sakerna heliga ande gör när den ska använda dig, den lyfter upp ditt namn också. ንምንታይ ንስምካ ሓፍ ደብሎ እንተኢልኩምን መታን ንሱ ክረአየሉ Och varför han lyfter upp ens namn, det är för att han vill synas via det. ንኣብነት ኢየሱስ ክርስቶስ መጀመርታ ኣገልግሎት ክጅምር ከሎ መንፈስ ቅዱስ ተቓላጢፉ ዝገበሮ ንስሙ ኢና ኩሉ ስፍራ እቲኑ Så en av de första sakerna den heliga ande gjorde när Jesus vandrade, det var att han utspridde ut hans namn. ሉቃስ 4:14 I Lukas 4, vers 14. ኢየሱስ ድማ ብሓይሊ መንፈስ ናብ ገሊላ ተመልሰ ወሪኢ ከዓ ኣብቲ ኣብ ጎደጉኡ ዘሎ ኩሉ ዓድታት ተሰምዐ Det står, i andens kraft återvände Jesus till Galileen och ryktet om honom gick ut i hela området. እዚ ኣብ ኩሉ ዓድታት ኢየሱስ ክርስቶስ እግዚኣብሔር ይጥቀመሉ ከም ዘሎ እንዳዞረ ጽቡቕ ይገብር ከም ዘሎ ኣብ ኩሉ ስፍራታት ወሪኢ ተሰሪዑ Så ser ni, sen när Jesus gick tillbaka så hade det spritt sig i alla områden runt omkring att Jesus gick runt och gjorde kraftgärningar och Gud använde honom. ስለዚ ስምና ናብ ኩሉ ስፍራ ክኸይድ እንድሕር ኮይኑ Så om vårt namn ska gå över alla platser, ምሕላው ስም ከዓ ክንመሃር ኣለና då måste vi lära oss hur vi beskyddar vårt namn. ነብርሃን ክጽውዖ ከለኹም ኢሎ När Gud kallade Abraham, det var det han sa till honom. ዘፍጥረት 12:2 I första Moseboken kapitel 12, vers 2. ንዓብ ህዝቢ ክገብረካን ክባርኸካኒ ንስምካ እውን ከዕብየን በረኸት ድማ ክትከውን ኢኻ Det står, där ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig och göra ditt namn stort och du ska bli en välsignelse. ብመጠን ስምካ ዝዓበየ ኢኻ ንብዙሓት ንበረኸት ክትከውን ትጅምር Med det mått ditt namn blir stor, med det mått du blir stor välsignelse för folk. ምክንያቱ ስምኩም ኢምፖርታንት እዩ Och det är för att ett namn är viktigt.
ብዙሕ ጊዜ ስለ ስም ክንዛረብ ከለና ናተይ ስም አይደልን ለተለይ ናይ ጎይታ ስም ኖ ምክንያቱ ስምካ እንድሕር ተገሊጹ ጎይታ ክግለጽን ክትቀምና ይክእል Så ibland när man ser namn kan vissa säga nej, jag vill inte att mitt namn ska bli stor. Jag vill inte ta någon ära. Nej. När ditt namn börjar bli stor, det är då på det sättet Gud kan också bli stor och manifestera sig. Och det är för att den som syns här i världen, det är du. Så det folk hörde ditt namn. Så när folk pratar om att Gud gör sån här verk genom den här personen, det är ditt namn de ropar. Så och Herren med det mått han använder det är ett namn som ropas. Men det är inte vårt namn vi springer för att den ska bli känd. Men eftersom det är Herren Gud som använder våra liv, vi vill att vårt namn ska vara beskyddat i han också. Och eftersom våra liv är under Herren och det är han som använder, vi vill inte att vårt namn ska vara förstörd. Så fienden kan göra så att ert namn kan ryktas fel och för att förstöra för er. Och då är det inte, finns inget som kan förstöras av det. Folk kan tolka er på fel sätt. Det är ingen fara det heller. Men det värsta är om vårt namn blir förstört av vår dåliga karaktär, då är det problem. Så om det finns något ni behöver vara försiktiga, det är hur ni lever era liv som kan göra så att ni förstör ert namn, inte vad folk anser och säger om er. För att till Jesus de kallade han många saker. Men låt inte vårt namn bli förstörda av vår karaktär och vår livsstil. Och därför det står mer än en stor rikedom är gott namn bättre. För att gott anseende är bättre. Gud vill signa er.